God jul. Ja, men god jul. Jag heter Måns. Jag heter Johan. Och vi gillar att berätta historier. Och ja, Johan tecknar också. Och nu tänkte vi berätta om när Eva och Adam firar jul. Eva och Adam, det är de här två som började i samma klass. Och sen så blev de kompisar. Och sen så blev de lite mer än kompisar. Och nu alltså ska de få åka till fjällen ihop. Men det är inte bara dem. Utan med på resan finns deras jobbiga brorsor och Evas jobbiga föräldrar. Det blir ju faktiskt rätt pinsamt eftersom de här föräldrarna är rätt pinsamma och brorsan kan vara pinsam också. Så. Men det kommer bli spännande också och så kommer det bli ganska kul. Men Johan, jag skulle vilja se alltså Eva och Adam liksom lite i julkläder. Kan inte du rita? Absolut. Här har vi Eva i full fart. Och hon åker spark. Och på sparken sitter inte vem som helst. Där sitter Adam. Och nu ska ni alltså få följa med på historien om Eva och Adams första jul ihop. Och de som läser den förutom vi är skådespelarna Ellen och Carl Robert. De som spelade Eva och Adam i tv-serien och på film. Så... gör er beredda. Sätt er till rätta. För nu börjar historien. Eva Adams julbok. Jul, jul. Pinsamma jul. Ibland måste man bara protestera. Det är början av december. Det eviga vintermörkret ligger som en äcklig blöt filt över allting. Det är kallt och ruggigt. Och vinden viner ilsket kring husknutarna. Men Adam har inte på sig långkalsongerna fast hans pappa tyckte att han skulle ta det. Han har inte mössa på sig fast hans mamma tjatar om det hela morgonen. Han fryser och är på väg till plugget fast han vill ligga kvar under sitt varma täcke. Det är en typisk i början av decembermorgon. Adam huttrar. Han skulle nog ha haft de där långkalsingarna och mössan. Det är hans föräldrars fel att han inte tog den. När de tjatar sådär som om han vore en liten bebis så är jag ju nästan tvungen att göra tvärt emot vad de vill. Måste de hålla på sådär? Nu börjar det snöa också. Stora blöta snöflingor. Som bara kommer att bli till slask. Adam hatar slask. Man borde anordna en generalstrejk. En strejk mot vädret, en strejk mot tjatiga föräldrar och en strejk mot att behöva gå till plugget när man inte har lust. Allt det där borde strejkas emot, på en och samma gång. Lika kallt som det ute känns det inuti Adam. Han har liksom inte lust med någonting. Snora gör han också, han håller väl på att bli sjuk. Det känns inte ens kul att det skulle bli jul. Varför vet han inte, men han känner i magen att det inte kommer bli en bra jul i år. Värst vad det snör. På nolltid har det blivit ett tunt vitt täcke över marken. Adam skrapar ihop lite snö och kramar det till en hård boll. Han kastar den hårt mot ett träd. Kanske för att få ut sig lite av sin irritation och håglöshet. Men han missar, förstås. Smack! Just som Adams snöboll skulle ha träffat trädet blir Adam själv träffad. I huvudet av en stor kladdig snöboll. En del snö tar sig genast nedanför hans nacke och innanför tröjan. Han vänder sig om, blixtrande arg, fast besluten om att hämnas. Oj då, jag siktar inte på huvudet. Där står Eva. Ett lyckligt och ovanligt retsamt leende lyser upp hennes ansikte. Vänta bara, väser Adam. Du har just gjort ditt livs största misstag. Han böjs ner och krafsar ihop till en ny snöboll. Eva gör detsamma. Nu är det krig. 10 minuter senare har Adam fått in ett 10-tal blöta fullträffar på Eva, varav åtminstone 2 i nacken. Det måste ha kommit en hel del snö innanför tröjan. Eva har tyvärr varit ungefär lika lyckosam. Adam är rejält blöt, men snart är Eva blötare. Adam jagar henne. Han är snabbare och det hjälper inte att de springer zigzag. Han är i kapp. Kastar sig över och så rullar de runt i snön. Nu ska hon mulas. Sluta! Skriker Eva. Adam hejdar sig. Eva tar chansen när han tvekar och kastar honom av sig. Och så blir det en ny vild brottningsmatch i snön.
Vad gör ni? De hejdar sig. Två gamla tanter som är ute med sina hundar står och tittar på dem. Adam och Eva ser på varandra. Det ser inte kloka ut. Blöta sätter in i dem, rufsiga och smutsiga och högröda i ansiktet av allt jagande och brottande. Vi kramas, säger Eva och börjar fnittra. Tanterna stirrar. Vi måste, det är ju kramsnö. Nu börjar Adam också skratta. Eva är knäpp. Adam har en vild och spritt språngande helknäpp tjej och han skulle inte byta henne mot någon i hela världen. Han är blöt ända in på kroppen. Strumporna är blöta så att det kippar i kängorna. Kalsingen är så dyngsur att han skulle kunna vrida ur dem. Och de ska han gå med plugget hela dagen. Men fryser gör han inte längre. Nu är han varm som en sommardag, både inuti och utanpå. Annika stirrar på sin bänkkompis. Vad du ser ut. Jag vet, säger Eva. Har du på torra trosor lånat mig? Vadå? Har du kissat på dig? Eva fnissar. Annika också. Av någon anledning är det där med kiss och bajs fortfarande ganska kul. Trots att det var evigheter sedan de var i den riktiga kiss och bajsåldern. Eva berättar om snöbollskriget. Och Annika kommer på att hon har ett par extra trosor med sig. Eftersom hon och Mia ska spela badminton efter plugget. Jag kan gå hem i tennisoverallen och duscha hemma istället. Vad det blir schysst, säger Eva. Du är världens bästa kompis. Du får bjuda igen om jag skulle gissa på mig någon gång eller så. De fnissar igen. Det går inte att låta bli. Vad är det som Annika och Eva har så roligt åt? Får vi andra också höra? Giraffen, deras klassförståndare, spänner ögonen i dem och försöker se sträng ut. Hon lyckas inte särskilt bra. Det brukar hon inte göra. Utan den där gången när nästan hela klassen hade fuskat på ett prov, då blixtrade det i hennes ögon. Det är kiss och bajs, va? Gapar Jonte. Ja, faktiskt, säger Eva. Och så brister både hon och Annika ut i en ny våldsam fnitterattack. Eva och Annika sitter i Annikas jacuzzi. Om Eva blir rik någon gång ska hon också skaffa sig ett hus med jacuzzi. Stereo och jacuzzi. Det är det första hon köper när hon flyttar in i sitt första hus. Kan man bara bada och lyssna på musik så klarar man sig. Ja, och så måste man väl kunna sova också. Så det får väl bli en säng också. En liten stund till, ber hon när bubblorna tystnar. Snälla. Annika tvekar. Sen trycker hon på knappen igen. Eva blundar och njuter av bubblorna och det varma vattnet. Tror att det är många killar i klassen som brukar bubbelbada ihop, undrar Annika. Adam och Alexander till exempel. Eva ler. Vilken tanke. Varför är det så omöjligt att tänka sig två killar i samma badkar när det känns hur självklart som helst att Annika och Eva sitter där de sitter? Killar kan nog inte vara bästisar på samma sätt som tjejer är det. De kan inte dela allt på det sätt som Eva och Annika gör. Är allt okej med Adam förresten? Eva nickar. Allt är okej. Men Adam skulle hon förstås inte vilja dela med Annika. Honom vill hon ha för sig själv. Vi har inte bråkat på flera veckor. Fast jul ska han till Polen. Vi kan inte träffas på hela jullovet. Jag kommer längta ihjäl mig. Vadå? Säger Annika. Du ska ju också resa bort. Du med. Men man kan väl längta även om man är bortrest. Jag kommer förresten längta ihjäl mig efter dig också. Annika ser glad ut. Och när bubblorna slutar sätter hon igång dem ytterligare en gång. Utan att Eva ens behöver be henne. Det är klart att Adam borde vilja åka. Hans farmor bor ju där. Och hans kusiner. Och hans faster och farbror. Hans kött och blod helt enkelt. Polen är faktiskt ditt land också, säger hans mamma. Det är det väl inte, säger Adam. Det är ju pappas. Adams pappa är född i Polen. I Krakow. Men Adam är född i Sverige. Adam, du vet att din pappa blir ledsen när du säger så där. Och tänk om din farmor hörde dig. Ja, vadå? Hon skulle inte fatta något ändå. Och jag fattar inte ett ord av vad hon säger heller. Nej, någon polska kan inte Adam. Kusinerna kan ju lite engelska, men inte farmor. Och när de snackar med varann står Adam bara där och ser dum ut. Det är faktiskt jobbigt att inte fatta något. Och det tycker säkert hans mamma också, fast hon inte säger det. Du lärde dig ju faktiskt lite förra sommaren. Det gjorde jag inte alls. Det är världens konstigaste språk och jag har ingen lust att lära mig det ens. Det är inte riktigt sant.
Det vore kul att kunna prata med släkten. Och några ord kan faktiskt Adam. Han kan till exempel säga Koshamchi. Det betyder jag älskar dig. Det har Adam sagt till Eva. Men nu ska Adam inte få träffa henne på 2 långa hemska veckor. Adam, nu blir jag faktiskt arg på dig, säger hans mamma. Menar att du inte vill åka till det land där din farmor bor och där du har flera av dina allra närmsta släktingar. Adam sneglar på sin pappa. Han säger inget. Inte på julen, säger Adam buttert. Adams mamma suckar och nu öppnar hans pappa munnen för första gången. Jultomten kommer faktiskt till Polen också, om du inte trodde det. Jag vet, men risgrynsgröt då? Pepparkakshus och... Adam, om det är där skon klämmer ska vi nog kunna ordna både risgrynsgröt och pepparkakshus och vad du vill. Oroa dig inte. Adams pappa ler. Men det är ju faktiskt inte där skon klämmer. Kalanka då? Utan kalanka 3 är det ingen riktig julafton. Adams mamma reser sig upp. Hon tar 2 bestämda kliv mot Adam. Hon som nästan aldrig höjer rösten och som sällan säger ifrån. Nu är hon faktiskt arg. Hon har fått nog och det både syns och hörs. Menar du att vi inte ska åka till Polen för att du ska se på tecknad film? Är det du menar? Egentligen menar ju inte Adam det. Skon klämmer inte där heller. Han tar ett djupt andetag och så säger han det. Eva då? Hans mamma och pappa ser på varann. Vadå? Säger hans mamma försiktigt. Det finns ju ingen Eva i Polen. Tobbe dribblar. Max gör allt han kan för att få fatt i bollen. Men Tobbe är för snabb med klubban och Max har för korta armar och ben. Både Tobbe och bollen lyckas hela tiden hålla sig precis utom räckhåll. Ni spelar väl inte innebandy inomhus? Ropar Evas mamma från köket och frukostbordet. Ingen fara, ropar Tobbe och dribblar av Max en gång till. Vi spelar utebandy inomhus, säger han till Max och flinar. Max flinar också. Han har pyjamas på sig och Tobbe är bara kalsongerna. Eva har däremot fått på sig sina kläder och nu skrider hon sakta genom hallen utan att titta upp från tjejtidningen som hon har lånat av Annika. Sina jobbiga brorsor bevärdigar hon inte med en endaste blick. Akta, du går på planen! Max blänger surt på Eva. Och Eva vet att hon är i vägen, men hon bor också här. Och det är hon som har rätten på sin sida. För innebandy i hallen har varit förbjudet en hallampan förintades av ett missriktat slagskott för ett halvår sedan. Okej, är du med Max? Peter Forsberg, shoot of the year. Det ringer på dörren och Tobbes kompis Steffo klampar oblygt in. När Eva ringer på hemma hos någon brukar hon vänta på att någon i huset ska öppna dörren. Men sånt vanligt folkvett är förstås inget för Tobbe och hans hjärndöda kompisar. Tobbe säger hej till Steffo men slutar inte spela. Han höjer klubban. Max ställer upp sig för att hindra skottet. Eva suckar och lägger sig i soffan och börjar läsa ett ganska meningslöst reportage från en fest med en massa kändisar. Hon ser i ögonvrån hur Tobbe drämmer till bollen. Ingenting går sönder. Men Tobbe träffar lite snett och bollen studsar in i Evas rum. Okej Max, hämta den. Det var ju du som sköt. Tobbe gör fuck off-tecknet med fingret åt Max och kliver själv in i Evas rum. Det tar en stund innan han kommer ut. Eva hoppas att bollen är borta för alltid. Hon återgår till sin tidning. Hur kan det finnas så många kändisar som hon inte någonsin har sett förut? Kända man väl bara om alla känner till den? Eva bläddrar vidare för att hitta något som är lite roligt att läsa om. Någonstans längst bak i hennes huvud registrerar hon att Tobbe fortfarande är i hennes rum. Och där får hon egentligen inte vara. Värst vilken tid det tog att hitta den där bollen. Ger mig så mogen på något sätt. Mogen! Tobbe säger det med väldigt tillgjord röst. Steffo och Max tycker uppenbarligen att det låter kul, för de skrattar. Och Tobbe tycker förstås att han är rolig själv också, och skrattar ännu högre. Eva hör bara med ett halvt öra, för nu har hon hittat en frågespalt som handlar om sånt som hon är nyfiken på, och hennes mamma tycker att hon är för liten för att läsa om. Men trots att hon är så inne i det hon läser dyker upp en obehaglig isande varningssignal någonstans längst bak i hennes huvud. I samma del av hjärnan där det blev störningar nyss. Adam, jag har nog en kris, säger tillgjorda Tobbe. En kris! Plötsligt fattar Eva. Det som kunde verka vara någon sorts tramsig Tobbe-teater är något helt annat. Tobbe läser ju!
varningssignalen går över katastroflarm. Eva flyger upp ur soffan. Ge hit den, din jävla apa! Tobbe flinar. Max och Steffo flinar. Det känns som hela världen flinar. Jag mördar dig, skriker hon. Ge hit den! Hon skriker rakt ut. Högre än hon någonsin har skrikit förut. Tobbe rycker tillbaka. Plötsligt är det något skrämt i hans blick. Och ingen skrattar längre. Vad händer här? Ropar Evas mamma och kommer sättande. Tobbe håller den inte längre utom räckhåll. Hon sliter den ur hans hand. Och han gör ingen motstånd. Hennes dagbok. Hennes allra innersta hemligheter. Han har hittat och läst högt ur hennes dagbok. Adam smäller igen dörren till sitt rum. Han är arg. En eldröd ilska far runt i honom. Vilt och okontrollerat som en galen tjur. Det känns bra att smälla i dörren. Att ta tag i den och drämma igen den med all kraft han har. Då gör han i alla fall något med sitt raseri. Då har han i alla fall någon sorts kontroll för ett ögonblick. Men det räcker inte. Han tar sin väckarklocka och drämmer den rakt ner i madrassen. Den studsar upp och hamnar på golvet bredvid sängen. Hans första impuls var att slänga klockan i väggen. Hade han gjort det skulle den gått i 1000 bitar. Men han hejdade sig. Så den allra värsta ilskan kanske ändå runnit ur honom. Dörren kanske ordnade med det. Eller ser Adam inte en sån som slänger saker i väggen så den går 1000 bitar. Adam brukar inte bli så här rasande. Han ser på klockan. Han tar upp den. Det är en ganska bra klocka. Och den verkar ha klarat sig. Adam, vädjar hans mamma och knackar på dörren. Måste du verkligen bli så? Ja, det måste jag, skriker Adam. Tänk på att jag måste det. Det värsta är att han vet att han har fel. Han borde inte skrika åt sina föräldrar som han just har gjort. Han borde inte tjura som han gjort i 2 dagar nu. Han borde lugnt och snällt säga att det är klart att han vill föra med till Polen och hälsa på släkten i jul. Han har fel och han vet om det. Och av någon anledning gör det honom bara dubbelt så förbannad. Det är ju ingen idé heller. Hans pappa och mamma har bestämt sig. Men Adam vill inte. Just den här julen har Adam en tjej. Adam ihop med den enda hela universum som man kan tänka sig vara ihop med. Så den här julen borde vara Adams och Evas jul. De borde inte behöva åka ifrån varandra. Men Adam måste åka. I nästan 2 hela veckor ska man vara borta. Och det allra mest idiotiska är att det inte skulle hjälpa om man inte åkte. För Eva ska ju också resa bort. 2 veckor. Ett helt liv. Allt kan hända på 2 veckor. Tänk om Eva träffar en annan kille. Det vimlar väl av snygga killar i fjällen. Adam måste åka till Polen. Det bara är så. Om så jorden går under medan han är borta så måste han. Det är bara en sån oändlig otro att det händer just den här julen. Det knackar på dörren. Vad är det? Adam skriker inte. Och han försöker att inte låta mer än lite småsur. Telefon, säger hans pappa. Det är Eva. När han lyfter luren hör han att Evas mamma grälar på någon i bakgrunden. Jävla idiot, skriker Eva. Va? Säger Adam. Det var inte till dig, säger Eva. Rösten spricker nästan. Hon snyftar till. Vad är det, säger Adam. Jag åker med dig till Polen. Evas mamma tar luren från Eva. Eva ringer dig sen, säger hon till Adam. Vi måste reda ut en sak först. Hon lägger på. Bredvid henne står Eva och snyftar, fast hon inte vill. Hon vill inte gråta. Hon vill bara vara arg och farlig. Nej, hon ska inte gråta. Får inte gråta. Tobbe, nu ber du Eva om ursäkt. Evas mamma låter farlig. Hon klarar det minst utan problem. Okej, säger Tobbe utan att låta särskilt entusiastisk. Förlåt då, Eva. Jag visste inte att det skulle bli så jävla... Visste du inte att det skulle bli sur? Tror du att jag skulle bli glad, eller? Tack för att du läste högt i min hemligaste dagbok för hela världen. Jätteschysst, Tobbe. Tack så jävla mycket. Tobbe rycker tillbaka. Så högt skriker hon. Och det känns bra. Som en befrielse att släppa alla spärrar. Bort med snyftandet, bort med tårarna. Ett argt och farligt skrik är precis vad som behövdes. Eva, du är ju sjuk. Tobbe hinner inte säga mer.
och Evas mamma hinner bara öppna munnen. Nu är det Eva som har initiativet. Eva och hennes heliga ilska. Jag förlåter dig aldrig! Fattar du det? Aldrig! Tobbe öppnar munnen, men han säger inget. Jag hatar dig! Eva, nu räcker det. Lugna ner dig nu. Evas mamma ställer sig mellan Tobbe och Eva, som en boxningsdomare när det är dags för paus mellan ronderna. Eva blänger ilsket på Tobbe. Sen vänder hon på klacken för att gå in på sitt rum. Men tror inte jag tänker åka till fjällen med den där apan? Max tuggar spagetti med öppen mun. Eva försöker låta bli att titta på honom. Själv slänger hon i sig maten för att så snabbt som möjligt kunna stänga in sig i sitt rum igen. Evas mamma suckar. Men ingen säger något. Den här kvällen finns ingenting att säga. Eva reser sig. Tack för maten. Snälla Eva, säger hennes mamma. Kan vi inte försöka glömma det där nu? Tobbe har faktiskt sagt förlåt. Ja, men jag förlåter honom inte. Och jag följer inte med till storliden om han gör det. Bara så ni vet. När hon sa det första gången var det bara något som hon kastade ur sig. Det är klart att hon inte får följa med Adam till Polen. Och inte kommer att få stanna ensam hemma i huset heller. Men det känns rätt att hålla fast vid det. Hon ska vara envisare än hon någonsin varit. Hon ska minsann hamra in budskapet ända som fattar att hon menar allvar. Hon måste visa dem att Tobbe gått för långt den här gången. Han ska inte inbilla sig att han kan göra en sån grej utan vidare. Han ska inte tro att allt blir som vanligt igen efter ett par timmar. Som det här vore vilken liten gräl som helst. Det är klart att du ska följa med, säger Evas mamma. Nu får du faktiskt försöka bli sams igen. Åke, säg till henne. Ja, säger Evas pappa. Det är klart att du måste. Jag gör inte, jag åker inte med. Evas mamma suckar och öppnar munnen igen. Men innan hon hinner säga något så dyker den upp i Evas huvud. Planen. En idé som är så självklar att det är obegripligt att hon inte kommit på den förrän nu. Om inte Adam följer med. Om Adam åker med till fjällen, så gör det också. Adams pappa har lagat köttbullar. Han påstår att det är polska köttbullar. De smakar väldigt likt svenska. Du kommer att gilla maten, Adam. Farmors mat slår det mesta. Adam suckar. Har du beställt båtbiljetterna? Undrar Adams mamma. Nej. Men nu vet jag att jag ska vara ledig de där två sista dagarna också, så jag gör det imorgon. Adam trodde att biljetterna redan var köpta. Det tänds ett litet hopp i honom. Trots att han egentligen vet att det inte är någon idé. Du skulle kunna låta bli och beställa åt mig, säger Adam försiktigt. Adam, säger hans mamma och ger honom en ilsken blick. Jag pratar med Eva. Hon frågar om jag får följa med dem till Storlien. Va? Så du skulle fira jul med Evas familj istället för med oss? Adams mamma tittar på Adams pappa. Han suckar. Adam reser sig från bordet. Han ställer sin tallrik på diskbänken, går in på sitt rum och smäller igen dörren efter sig. Han känner sin mamma och pappas blickar i ryggen. Det är klart att de inte kommer att låta honom åka till fjällen. Han visste ju det. Hur kunde han börja hoppas? Adam ligger på sängen och stirrar i taket. Färgen har lossnat på ett ställe precis till vänster om taklampan. Han har stirrat på det stället ganska länge. Som om man väntar på att få se nästa färgflaga falla. Han borde ringa att leva. Han ser på klockan. Han borde redan ha gjort det. Om hon inte är försenad så är det redan för sent att ringa. Fast han borde ringa ändå. Om hon mot förmodan fortfarande är hemma så kan han fortfarande stoppa henne. Han rör sig inte ur fläcken. Han fortsätter att stirra i taket. Det går en minut eller två. Sen ringer det på dörren. Adam hör att någon går för att öppna tunga steg. Det måste vara hans pappa. Hej Eva, kommer du? Hej, säger Eva. Adam går ut i hallen. Han ser på Eva. Deras blickar möts. Adams blickar säger till Eva att det är meningslöst. Allt är redan bestämt. Det är kört och Eva kan inte göra något åt det. Inte ens hon kan övertala hans föräldrar att Adam ska få åka med till fjällen. Hon ser bestämd ut. Tänker hon försöka? Förstår hon inte vad han försöker säga? Hon måste väl fatta att det inte är någon idé.